på loftet. I den här ladan på Vikbolandet var det förut bara hö. Men sen 4 år tillbaka har ramper successivt ersatt varje ledig yta. Och killen bakom det hela heter Isak. Och 15-åringen, han hör till de bästa kickboardåkarna i landet. Tricksparkcykel kallas det, eller kickboard med svenska namnet. Är det inte allt för en ny sport? Nej, 2010 ungefär började det bli en sport som fler och fler började utöva. Så 5 år, det har hunnit hända en hel del på de 5 åren eller? Ja, verkligen. Från ihopfällbara sparkcyklar som är ungefär de du kan köpa på leka idag till proffsparkcyklar som är svetsade och går att göra riktigt svåra tricks med. Riktigt svåra trick? Ja, det är sånt han sysslar med. Whip rewind kickless. Whip rewind kickless rewind. En gång till. Whip rewind kickless rewind. Jag får nog erkänna mina brister i det här. Du får väl kanske berätta. Ja, det är när du gör först ett varv på plattan och sen fångar den, slår iväg den, kastar ut den i luften och sen utan att nudda med några fötter drar tillbaks den och sen landar och åker vidare förhoppningsvis. Låter enkelt för dig? Ja, men jag har ju tränat det i 4 år så det blir väl enkelt efter ett tag. Och vi kommer i snar framtid få se rätt mycket av Isak Hudén. Ja, jag ska vara med i en serie nu på Lilla Sportspegeln varje söndag 6:30. Kommer det gå nu i 5 veckor framåt. Första avsnittet var nu i söndags. Så det blir kul att följa. Vad lär du ut för något? Ja, jag lär ut grundtricksen i kickboard och sen är det en annan kille som är med och lär ut tricks på BMX. Så ja, vi bollar lite repliker och har gjort en riktigt trevlig show tillsammans. Går du på knock direkt och visar upp produkter eller försöker du få folk intresserade? Alltså, vi börjar ju med lite lätta tricks och förklarar det, men sen är det även inslag av hur det kan se ut när du är riktigt duktig på de rätta tricksen, eller lätta tricksen, kan ta dem till en mycket, mycket högre nivå. Så det är ju blandat lätta och svåra tricks. Du var inne på att du var svårt att komma upp på världselitnivå. Vad sätter dina begränsningar i träningsmiljön? Alltså det är mycket, dels här i Norrköping så har jag inte de träningsmöjligheter jag skulle behöva för att sätta de svåra tricksen jag vill. De ramperna vi har, de är ju byggda för skateboard och då får man ingen höjd direkt. De gillar mer att köra flat eller vad man ska säga. Medan vi kickboardåkare vill ju mer ha hög höjd så vi kan göra svåra tricks i jättehög höjd och flyga långt och så. Det finns ju en sån park i Linköping, hangaren. Den är väldigt bra tycker jag. Så om jag typ hade haft den i Norrköping så skulle jag antagligen varit dubbelt så bra. Skulle jag tippa på i alla fall. Som du ser, NT-sporten har också snackat med Isak Hudén och på vår hemsida hittar du en längre intervju med honom. Där pratar han bland annat om förhållandena mellan skatare och kickboardåkare. Och så är det Lilla Sportspegeln du får kika efter, Isak, såklart.